Så känner ni här och är tillbaka på Youtube och det är en ny video här på Youtube. Idag ska jag visa lite av min dag och den här videon är i samarbete med Huawei, som ni kanske har sett på min Instagram. Så mestadels är den här videon är inspelad med Huawei-mobilen, så när det här kommer upp så spelar Huawei-mobilen upp. Och när det här kommer upp så spelar jag in med min vanliga kamera då, alltså en filmkamera. Så nu ska jag helt enkelt visa lite mer detaljerat vad jag gör här om dagarna liksom. Jag gör inte mycket, men nu ska ni få se vad jag gör i alla fall. Så glöm inte en stor fet like, så kör vi igång med setup-videon. Pappa, vad har du att säga till Huawei? Eller så här... jag skulle gärna vilja ha en sån telefon. Ja, kan du skicka en till telefon till min pappa? Hade varit nice. Jag behöver min. Jag behöver... Men Kingen, så jag tänkte börja med att visa mitt rum här. Okej, vänta lite. Så, här är mitt rum helt enkelt. Och det här jag brukar vakna upp som ingenting. Och det här jag brukar helt enkelt sova och... Jag vaknar här också faktiskt. För att inte jag har någon garderob så hänger jag lite grejer på en... Så då hänger lite kläder här och så hänger lite kläder där. Sen så lägger jag lite kläder här. Alltså det här är jättepinsamt att jag visar det här. Spring. Men så jag ska helt enkelt flytta ner till det här rummet när det byggs om helt enkelt. Som ni ser så är det lite skit här, en låda. Flyger en sån här. Alltså what the fuck? En gitarr som jag fick när jag var 5. Som ni kan se så är inte det här rummet så jävla nice. Men det vi ska göra är att vi ska liksom rensa bort allt det här. Och så ska jag ha min säng här, ha en tv där om jag har råd. Och då kommer jag äntligen få en garderob här också. Som ni ser, det är redan en garderob, men vi ska göra om den. Vi ska ha en slide-dörr här liksom. Så hänger alla mina kläder här inne. Så jag vet inte mer, men det hade varit drömrummet alltså, helt ärligt. Man har liksom så här, här har man detta. Liksom tv här, soffa, setup, kontor här om man säger så. Och sen så går man in här. Och så kan du sova här inne och så... Har du en tv här liksom. Och allt det är tack vare den här Huawei-kampanjen. Men för det mesta så brukar jag sitta liksom här och typ gamea. Fick jag visa här. Jag vet inte, jag har spelat typ 10 av de här spelen som jag har köpt. Alltså det är riktigt onödigt. Däremot så tycker jag inte om att göra spelvirus längre, vilket är lite synd. Men jag tycker inte det är roligt att göra dem. Däremot spel livestream skulle jag kunna göra oftare. Så om ni vill ha det så glöm inte att kommentera det där nere. Så ni som vill se liksom en hel setup-video på den här setupen. Jag har i alla fall gjort en setup-video redan på ungefär den här setupen. Liksom borde stå typ där istället för här. Ni kan i alla fall se en setup-video om ni söker på typ setup eller chili 2017 och något. Så jag brukar inte bara spela på datorn här nere där. Jag brukar spela på mobilen också. Så nu tänkte jag visa lite. Men jag har tröttnat på den här tröjan jag hade på mig nu. Så jag tänkte ta på mig en ny. Så, mycket bättre. Hej och välkommen till Casting Couch. Okej. Så ett spel som jag brukar köra heter Rider. Det är jävligt kul faktiskt. Och på den här mobilen så kan man köra det. Ja, så jag håller på att köra här. Så det här spelet är typ så här, man kör här och så hoppar man på lite hopp. Och som ni ser så med Honor 9 mobilen så laggar det inte någonting, vilket är jävligt gött. Och så kan jag andas. Ja. Alltså vadå, har du hållit andan hela tiden nu? Som ni kanske märkte så hade jag ett skal på när jag spelade ett spel. Det här skalet är då från Richmond & Finch. Man ser inte riktigt det här nu. Det är Richmond & Finch och de gör skal till Huawei-mobilen. Så jag tänkte visa nu med det här på också. Det finns hur många färger som helst, men det här var liksom de som jag fick hemskickade. Så egentligen tänkte jag dra och gymma, men det kan jag inte göra för jag känner mig lite dålig. Så här får ni ett klipp från gymmet. Och nu är jag tillbaka från gymmet och nu tänkte jag visa lite funktioner från mobilen. Innan vi gör någonting så måste vi byta kamera helt enkelt. Så man slår in den, va? Man gör så. Ej! De skickade mig ett meddelande precis och de sa: ej, kan du visa de här coola grejerna typ? Tydligen så kan man använda en knoge, alltså en knoge, och dubbeltäppa så printscreenar man. För Matta hade den här mobilen typ en vecka eller någonting, för han behövde en ny. Och då när han skulle printscreena då var det liksom, höll han inne nedvolym och lås. Det tar ett tag liksom. Det enklare sättet är då att ta knogen. Alltså med knogen vet jag inte om de menar så eller om de menar så. Double tap ska tydligen vara printscreen. Okej, nu fattar jag. Slå mobilen. Jag fattar inte hur den kan veta att det är min knoge dock. Hur vet den att det här inte är min knoge? Men den vet att det här är min knoge. Två knogar och en double tap. Då filmas allt som händer. Så om jag...
Den vet när det är de här knogarna eller de här knogarna, det fattar jag inte. Så om det var helt enkelt allt från den här videon. Glöm inte heller att lämna en stor fit like. Glöm inte att checka in länken i beskrivningen om du är intresserad av Huawei och mobilen. Så ses vi i nästa video. Och så ni kan gärna checka in de här videorna också. Så ses vi i nästa video. Och så nu väntar man 20 sekunder liksom så här slutet, så att liksom ni hinner klicka på de klippen då.